ni som inte känner igen mig, jag är alltså Dag Franzén och målare och grafiker, lärare på folkhögskolan, amatörmusiker och flugfiskare. Jag tycker att liv, vatten är liv. Och om man tittar på vattnet, havet eller älvar eller vad det nu är för något, så är det ytterst sällan som det ser bara blått eller grått eller svart ut. Men är man nere i vattnet, då tror jag att det känns så. Det är något gult och härligt. Alltså jag vill ju inte att allting ska ses i ljuset av en svår uppväxt eller så, utan men samtidigt så var ju vattnet någonting annat. Alltså man kunde tänka sig en science fiction film eller någonting där det är vattnet som representerar framtiden. När man går ner i vattnet, då är man i en annan tid på en annan planet eller vad som helst. Sen är det sånt mytiskt element. Och inte bara att man läser sagor och myter och influeras av det, utan det känns ju verkligen att det finns någonting där som ute i Siljan här, vi kan inte, det är ingen som har kört med ubåt där och tittat. Vad finns där nere? Det är outgrundligt och det. Och det där har man ju i sig själv också. Vi är ju 80% vatten eller 90% eller vad det är för något. Så det är klart att vi påverkas på samma sätt som vattnet. Av månstånd och massa. Så det kan bli flummigt det här. Men jag har känt när jag har bott på ställen där det inte finns vatten i närheten. Då har jag inte trivts bra. Och då har jag åkt till vatten jätteofta. Här bor jag ju vid vatten, så här är inte det lika nödvändigt. Men det är inte bara vattnet, utan det är särskilt det här strömmande vattnet. Och det är också en metafor för förändring och förflyttning och det nya. Det kommer nytt hela tiden. Nytt friskt vatten med syre och så det värsta, något av det värsta jag vet är ju vatten som inte är friskt. När jag fick reda på att jag skulle ställa ut här, då tänkte jag köpa mycket duk, stora målningar, måla. Och jag spände upp duk och började grundera en duk i alla fall. Men sen så var det mycket roligare att sitta vid datorn. Så jag suttit vid datorn hela vintern. Och jag trodde aldrig att jag skulle sitta vid en dator överhuvudtaget för några år sedan. Jag såg det som något själsdött. Men dels så var det kul att göra de här bilderna och sen också att skriva pretentiösa textblock till bilderna. Jag har alltid varit lite svag för det pretentiösa. Om man gör sig löjlig så kan man väl göra det då. Det tycker jag kan bjuda på. Så de här datorkollagen, då har jag plockat bitar ur målningar och grafik och monterat in i foton som jag har tagit själv uppe i fjällen i de vatten som jag fiskar mest i. Det är väldigt mycket bilder som handlar om fiske och vatten och för mig är det ett sätt att leva. Modus vivendi betyder ju ett sätt att provisoriskt ordna förhållandena. Medan språksnubbarna som finns här som har frågat, de säger att det betyder levnadssätt eller sätt att leva. Och jag tycker att båda tolkningarna är bra. Första målningen som drabbade mig, det var Marcus Larsson, det här vattenfallet ni vet. Det är en del orangea färger och så. Så det är väl solnedgången där.
Och jag blev verkligen ännu mer drabbad när jag fick höra att han hade suttit i Paris och målat den efter en massa foton som han hade fått sig tillsänt då, från, både från Norden och från Alperna och allt möjligt. Så då fattade jag att, oh shit, det är ju inte det finns ingenstans som det ser ut så. Det är liksom bara en dröm, en hägring på något sätt. Och då tänkte jag att jag behöver inte sitta här och måla av fåglar och fiska precis som de ser ut. Jag kan göra som jag vill. Det var skönt. Så jag strävar i ateljén efter att vara knäpp på något plan. Därför att hitta någonting extra. Som de två i baljan längst bort där. De hittar ett strandfynd och så ska det vara när man jobbar. Man ska hitta någonting extra. För att bara avbilda eller gestalta det jag ser, det räcker inte. Det är redan gjort så bra. Det kan man göra med kameran eller man kan mecka i datorn med det. Så att det måste till någonting som äggar fantasin, tycker jag. Man kan ju, när man studerar så kan man ju rikta in sina studier mot olika saker. Och att vara kraftfull eller att vara stark eller och så. Men jag vill i rätt många år försöka rikta in mig mot att vara spröd. Spröd och bräcklig och kanske till och med löjlig. För att det är så många män som absolut måste vara starka och aldrig ha fel. Och sånt där. Så. Så jag ville bejaka båda sidorna på något sätt. För jag vet att jag är stark och då behöver jag kanske inte visa det. Då kan jag jobba på det spröda istället. När jag målar så blir det ingen grafik. Fast ibland när jag håller på med grafik då sitter det kanske några målningar uppe. Och medan jag funderar på hur jag ska lösa ett grafiskt problem så kan jag varva det med måleri. Precis som jag kan, när jag står och målar så kan jag behöva fundera lite och då tar jag fram gitarren och plinkar lite för att få ett annat seende eller tänkande. Att grafiken och måleriet bara befruktar varandra. Problemet i så fall det skulle ju vara att det är tidsmässigt i så fall att man kanske inte, om man håller på med grafik så hinner man inte måla så mycket. Fast å andra sidan så, nej, jag tycker de bara befruktar varandra, de här två polerna. Och jag tycker det är väldigt bra också, för att om jag bara hade målat då hade jag inte haft det här grafiska och förhållandet till linje och så här. I måleriet. Så att, måleriet innan jag på allvar började köra hårt med grafik, det var mera upplöst och mera måleriskt kanske. Och ibland längtar jag ut till ett sånt måleri, men inte tillräckligt mycket för att det ska, en vacker dag kanske jag kommer att måla vackert igen. När jag målade den, då satt jag uppe i norra Finland och längtade hem. Så här är det flera hundra lager med monostralblått och monostralgrönt. Så tunt så att det inte syns. Alltså när jag spädde ut det så syntes det knappt att vattnet var färgat. Jag satt där och strök med mjuka fina penslar. Ja, jag gillar transparenta färger och lägga många lager. Skiktmåleri. Jag kommer ihåg att jag läste en recension om Lars Andersson när han ställde ut i Mora. Och det stod om honom att det är så jävla bökigt att måla, det tar sån tid och det är så svårt. Va? Och det är det, det tar ju åratal ibland att göra färdigt en målning. Allting ska stämma och sådär. Och det är sant alltså, det är jävla slit. Att få ihop det. Va? Och få anspänningen på lagom nivå, att hitta rätt färger och
något som är viktigt att måla av sig eller ur sig och sådär. Så. Man kan önska att det skulle vara lite enklare ibland. Ja, så att det gäller att hitta en metod att komma förbi den där spärren eller det onda ögat. Och det är bara lusten, tror jag, som kan hjälpa då. Alice Miller, en schweizisk psykolog, eller vad hon är. Antropolog kanske. Ja, någonting sånt där. Hon pratar om barn och vuxna. Och hon pratar mycket om att som vuxen borde man ha barnet inom sig, bredvid sig hela tiden. Man borde gå hand i hand med det barn man har varit. Picasso pratar ju mycket om det. Och hela modernismen är inriktad på att hitta tillbaka till det autentiska, det rätta jaget. För man tror på jaget som en kärna, va? Som en enhet, en entitet. Jag tror inte riktigt på det. Men den här gubben med krona, det var alltså från början en gossekung. Och han symboliserar då mig själv som omogen. Inte vuxen, inte ansvarig. Så när han kommer upp till ytan, då försvinner kronan. Det har jag fått reda på genom dialog med andra som har tittat på mina grejer. Så jag lär mig någonting av att samtala. Så det är väldigt kul. Så när han kom upp i vattnet, då kom den här istället. Fiskekepsen. Den är mycket mer sympatisk, tycker jag. Jo, att bli mogen, det handlar väl om att ta makten över sitt eget liv och inte styras av sin historia eller sina rötter eller sin identitet. Utan att bestämma själv. Så att det här med paret, ett par, mycket starkare än en. Men för att man ska vara starka två så måste man kunna vara ensam också. Och det tog ju många år att lära sig att vara ensam. Och då, det växer man ju på. Och i konstnärskapen, där är man ju helt ensam. Den här gubben, han försöker räkna ut hur man ska leva, kommer jag på sig. Han har en hatt på sig, en likadan hatt som Dick Bengtsson har målat på några gubbar. Han har gjort såna här målningar som har förföljt mig genom hela min... mitt måleriliv, Dick Bengtsson. Då hade jag aldrig sett några i verkligheten utan bara i tidskrifter och sådär. Och det var så en stark bild. Och så var det, vad hette han då, som jag hade på sån här filmstjärnebild? Konstantin någonting. Eddie Konstantin. Han hade en sån där 50-tals hatt på sig. Och det är liksom min bild av fadern. För farsan hade också en sån där tuff 50-tals hatt när jag var liten. Och sen kom en granne upp och sa att det där är din familj. Det där är din farsa och din morsa och så är det du och din brorsa. Och då höll jag på att smälla av, för det hade inte jag sett. Så man behöver mötet för att kunna förstå det man gör. Va? Det är samma med de äldre grejerna som jag har ställt ut tidigare. Då har jag fått respons som har hjälpt mig i min tolkning av vad jag håller på med. Så att jag är inte säker på vad jag gör. Modus vivendi, det är ett tillfälligt försök att definiera vad livet är eller hur man ska leva. Och så blåser det åt olika håll på de här flaggorna. Det är för att man kan antingen försöka analysera och räkna ut hur man ska leva. Eller också kan man vara sån här som känner vart det blåser. Men det är svårt när det blåser åt olika håll, och det gör det ju jämt. Vinden växlar ju. Jo, folk får göra vad de vill, men det är roligt med tolkningar, tycker jag. Och det finns ingen tolkning som är den rätta, va? Inte ens min. Utan alla har tillträde på något sätt. Så jag är ju inte som någon som skriver manifest eller något sånt. Utan... Det med kastet där, när han står och kastar det. Det var så roligt att hålla på med det, för att
om man är ute och fiskar så är det både den här manliga driften att släpa hem föda till familjen som driver den, jaktinstinkten. Men också den estetiska upplevelsen av att hantera en fluglina. Som, alltså om det finns någonting som är spänstigt så är det en fluglina i luften. Vilka linjer. Så att det är mycket laddning i det. Och så kastar man mot någonting som är en dröm. Va? Man vet inte vad som finns där borta. Kanske det är drömfisken eller drömmen om ett väldigt gott liv. Och är det en sån här riktig höjdarupplevelse att få den där fisken, då knäcker man en flaska champagne. Jag vill fiska helt opåverkbar av andra människor. Det är ju en ensamhet som man söker då. Att man slipper ifrån alla sociala sammanhang, alla krav, alla ställningstaganden som man tvingas göra. Man tittar på nyheter och allt möjligt sånt där. Utan komma till ett urtillstånd när man är beroende av och i samspel med naturen. Och det kanske märks i bilderna också. Jag vet inte. För det blir mer och mer så att eller det blir mindre och mindre figurer i bilderna. Just nu i alla fall. Så att jag håller väl på mera med reminiscenser från upplevelser av själva naturen än det här att man gör något tillsammans med någon i naturen. Men de här rollerna som jag har egentligen så är det, jag kommer ihåg när jag var kanske 18-19 eller sånt där, då pratade med kompisar och vad man ska göra i framtiden och då kunde jag kanske säga att ja, jag ska nog måla och spela musik och kanske skriva lite och ha ett fik och du vet sådana här drömmar som man har då. Jag är ju i princip där då så att jag gör en massa olika saker och det. Sen är det kanske att jag kan sakna ibland de intellektuella kontakter som jag hade där. Att resonemang kring hur man tänker runt konst och filosofi och sådana saker. Å andra sidan så är det väl kanske på ett annat, det är ju ärligare här än vad det är i Stockholm. I Stockholm är det så mycket karriärsjakt och man ska hålla sig ja, med rätt koder och rätt, det är så mycket som ska vara rätt där och det är skitnödigt i Stockholm. Det är väldigt intressant att se hur olika förhållningssätt man har till konstnärer och konst i andra länder också som jag har ställt ut jämfört med i Sverige. För att, ja, både i Finland och Jugoslavien så tycker jag det verkar som att man har respekt, det är kanske fel ord, men ja, men det har med respekt att göra. Inför konstnärskapet att i Sverige så kan man tycka att det är amerikaniserat och ytligt, att man har ett ytligt förhållningssätt till konsten, men jag tycker både i Finland och Jugoslavien och kanske Norge också, fast det beror så mycket på vilka människor man möter och så det bemötandet som vi fick i Jugoslavien, det var ju helt otroligt egentligen, verkligen häftigt. De grejerna som jag hade i Falun, det var ju
det blev så intensivt att jobba med det, för tiden var kort och jag ville ha en ny teknisk ingång genom materialet, så att jobba med stickel i aluminium, det var nytt. Jätteskönt att kunna få en sån distinkt svärta som man kan få där. Samtidigt blev ju det lite enskiktat på något sätt, så då valde jag att göra övervalsningar med färg på det där också. Då hände det någonting i alla fall där. Men om man jobbar som har gjort i måleriet med så mycket lager och så många omtagningar hela tiden, då blir det ett initialskede att starta upp en sån målning kan vara rätt jobbigt, för då vet jag att jag kommer att göra om det här 100 gånger innan det börjar sätta sig ordentligt. Och det är ju samma med nya grafikprojekt också. Därför måste jag ha perioder när jag inte gör någonting i ateljén i princip, utan det händer i huvudet istället. Men nu är jag fortfarande inne i den processen som jag var i till den utställningen, så då undrar jag väldigt mycket vad som kommer nu då. Det skulle bli kul att leka med. Och kampen som finns i måleriet eller i att söka pengar för en utställning eller att överleva som konstnär och som människa, så det är A och O, den kampen.